så här gör vi, jag tar på mig dolden för att skydda er. Peter Dyvik heter jag och jag spelar Baltasar. Och Baltasar, han är ju familjens överhuvud som försöker ta hand om sina döttrar på bästa sätt. Egna ögon, säger jag. Mycket, mycket, mycket starkt misstänkt. Och å andra sidan, vad gör vår hund där? Vi har ju ingen hund. Jaha, där ser man misstänkt nummer ett. Min fader Baltasar. Motiv, militärhat. Och det är ju inte så lätt, för att jag känner ju själv nu att jag minns inte alltid saker och ting. Och ju, saker försvinner och jag vet inte vad jag har lagt dem. Men jag är väldigt bra på att skjuta. Skulle hon kunna be Vera komma med lite konjak? Vera? Vera? Vad pratar någon Vera? Henne hittade vi ju ängade från takbjälkarna för 7 år sedan. Förbannat grant fruntimme. Jag känner ju ett visst hat. Men jag vet inte riktigt varför. Nu fick Freja någonting att fundera över. Hulda? Ja, det är en av våra hushållerske. Hon gillade den här storkorven så otroligt mycket. Ja, hon tyckte hon sköt med den. Och man laddade den väldigt försiktigt. Och sen så trycker man av skottet. Ja, det är för sent att ångra sig. Tror hon att Hulda kommer på min begravning? Ja, det skulle hon säkert göra. Ja, hon gillade ju korven. Ja, hon gillade ju korven. Ja, storkorven. Jag vill Freja se. Ja, hon gillade svin. Ja, det ska ni veta. Ja, så var det.